gänget, de är livsfarliga, men vi är lite farligare eftersom vi har tränat i fäktningsskolan. Så nu är det så här att vi ska ha de första 10 äventyrarna. Och nu gör vi så här att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni andra, vänta här. Ni springer och hämtar varsitt svärd. Nu är det upp till de 10 äventyrarna att besegra allihop! Alla är döda. Då kommer jag kasta en magisk ramsa över dem så att de vaknar upp igen. Och då måste ni springa och lämna era svärd till nästa 10. Är ni med på det? Ja! Okej. Okay. Ja! Återupplivade oss, så att det är lugnt. Jag är säker på att jag skulle vinna andra gången, men tyvärr.